Med det som tack från vår kultur- och demokratiminister så går vi över till den rapporten som mycket kommer sätta tonen för den här dagen som lanserades idag. Många av er har kanske läst om den i DN i morse. Och för att presentera rapporten så är det en ära att lämna tillbaka ordet till Sverker Hert som är chef för Myndigheten för kulturanalys. Varmt välkommen igen. En applåd. Ja, det är ju så väldigt ofta jag hamnar i den här rollen att jag kommer direkt efter någon som talar inspirerande om en stor eld. Liksom min roll är att vara den tråkiga statistiken i detta. Och jag lyckas påfallande ofta oroväckande väl med just detta. Men det är faktiskt min roll och nu kommer ett ganska långtråkigt är jag rädd resonemang kring just om alla är engagerade i kulturpolitiken eller i kulturaktiviteterna överlag. Så jag ska visa lite underlag. Bra, vi kan väl börja med den. Jag kan också behöva lite hjälp att hålla koll på tiden, tror jag. Ja. Det jag ska presentera det är alltså en kulturvanundersökning som bygger på SOM-institutets statistik. Och det som är roligt med detta är att här kommer faktiskt medborgarna själva till tals på ett sätt som inte är så vanligt. Vi ser här vad det är för val de gör och vilka aktiviteter de engagerar sig åt. Och man kan ju tycka att äntligen får vi då se effekten av kulturpolitiken i vanorna. Och fullt så enkelt är det inte. Det är en mängd ganska övergripande samhällstrender som bestämmer i vilken mån man sysslar med kultur eller inte. Och det är också politik i andra politiksektorer som spelar roll. Så det är inte bara kulturpolitikens effekter vi möjligen ser avtryck av här. Också utbildningspolitiken, äldreomsorgen, infrastrukturen, regionalpolitiken och så vidare. Man kommer att kunna se avtryck av detta här. I grunden ligger SOM-institutets statistik och den går tillbaka till 1985. Vi gör inga trendbeskrivningar just i den här presentationen utan det kommer vi att komma tillbaka till. Utan det är 2014 års bild vi tittar på. Den som har skrivit rapporten sitter på läktaren uppe, tror jag någonstans, heter Mats Björnsson. Och den som har gjort de statistiska bearbetningarna är Daniel Gustafsson, båda vid Myndigheten för kulturanalys. En poäng med den här typen av all statistik egentligen, men också kulturvanundersökning, det är att man synliggör kultursektorn. Och det är få verktyg som är så kraftfulla när det gäller att skapa resurser och debatt som att synliggöra en politiksektor. Vi ser exempelvis vad PISA-undersökningen har gjort för skolpolitiken. Bara det faktum att man kan visa på hur läget är leder i sig till en debatt och kan börja skapa resurser. Så man ska aldrig underskatta betydelsen av statistik och synliggörande. Utöver den rapporten som vi presenterar nu så kommer bara om några veckor en fördjupningsanalys som kan vara värd att uppmärksamma som görs av professor Mikael Börjesson på utbildningssociologiska institutionen i Uppsala. Den kommer att ha ungefär samma grepp och samma frågeställningar som vi har men jobbar med lite olika metoder och kommer fram till en del ytterligare resonemang som är värd att titta på om några veckor bara. Så vad är en kulturvanundersökning? Det är ingenting man snyter i näsan att göra den typen av undersökningar. Det är ett ganska omfattande arbete som kräver ett hårt arbete också med själva mätinstrumenten. SOM-institutets data håller, som vi kan bedöma och som SOM-institutet själv trycker på, en väldigt hög kvalitet. Men jag måste ändå ge en slags varudeklaration. Vad är det för material vi har här nu då? Så att ni själva kan bedöma hur man ska värdera det och vad som är väsentligt i det. Ett sånt grundläggande moment är att liksom avgränsa själva kulturbegreppet. Man skulle kunna välja ett ganska snävt kulturbegrepp och fokusera på det som kanske uppfattas som traditionell scenkonst, bio, läsning och så vidare. Men kulturbegreppet är betydligt vidare än så som vi ser det. Och det är också dessutom en del aktiviteter som knackar på dörren och vill in i kulturbegreppet. Inte minst digitaliserade kulturaktiviteter, spel och så vidare, liveande. Det som är grunden här är en enkät med fasta svarsalternativ. Och det är både bra och dåligt samtidigt. Det innebär att vi får, eftersom det är fasta svarsalternativ som ser ungefär likadana ut över tiden, så får vi bra trendbeskrivningar. Å andra sidan är det detta att kultur är ett rörligt mål.
nya kulturaktiviteter dyker upp och begreppen i sig och språket ändras. Så det finns också en känslighet för trend i att använda samma typ av instrument. Det är ett representativt urval för befolkningen avgränsat till 16-85 år. Och redan här anar man ju en begränsning i själva studien. Mycket av kulturvanor och attityder och potential i kulturdeltagande läggs redan i de tidiga åldrarna. Och vi kan inte säga så mycket om barn och unga upp till 16 år. Vi kan inte heller egentligen säga någonting om de första årskullarna i det här datamaterialet. Så bryter vi ner det på 16-18-åringar så är de grupperna för små för att kunna säga någonting som håller kvalitet. Så vi kommer att återkomma med en särskild studie just riktad till barn och unga. Det krävs dessutom särskilda mätinstrument, språk, frågor som fungerar för barn och unga. Så det krävs en särskild studie. Så vi sjösätter redan hösten 2016 är det planerat en studie riktad just till den unga målgruppen och hoppas kunna återkomma med data och resonemang kring den gruppen. Sen är det ett representativt urval. Sammantaget är det mer än 13 000 personer som är med i undersökningen. Alla svarar inte på alla frågor utan det är uppdelat på fyra olika moduler. Men de resultat vi presenterar kommer alltså att kunna generaliseras till hela den svenska befolkningen. Datainsamlingen sker hösten 2014 och svarsfrekvensen är 54%. Och det är ungefär vad man kan räkna med numera, svarsfrekvensen på 54%. Vi som har varit med i den här genren ganska länge tycker förstås att det var mycket bättre förr när vi hade bättre svarsfrekvenser. Och man måste faktiskt fundera lite över vad säger det här bortfallet? För det finns ett systematiskt bortfall i detta. Det är förmodligen de kulturaktiva som också svarar på själva enkäten. Så en viss överskattning kan vi förvänta oss. Vi vet att de unga har en lägre benägenhet att svara på den här typen av undersökningar. Så just ungas aktiviteter kan komma att överskattas. Vi ser också att det är de unga som över tid tenderar att falla bort. Så trender på just den unga gruppen får tolkas med viss försiktighet. Så där har ni en varudeklaration och det material som kommer att spelas upp nu framöver. Bli inte frustrerade nu om inte ni på balkongen och längst bak ser vad det står här. För det här är en lista över flertalet, jag har missat några stycken, men nästan alla aktiviteter som finns med i det breda kulturbegreppet som vi har bestämt oss för. Och jag kommer att ge en del bilder som på sikt kommer att skapa lite översikt kring alla de här olika varianterna av kulturaktiviteter. Men här, och ni kan titta i rapporten som ligger någonstans här i lokalerna också, vad det är för någonting som ingår. Men ni ser genast att det är ett brett begrepp och det inbegriper inte bara att man tar del av kultur och besöker utställningar och så vidare, utan det finns också eget utövande. Vi ser ett inslag av digitala verksamheter och sånt också i detta. Så, en första fråga då skulle kunna vara hur ofta? Och det är precis som Ali säger att alla är inte lika intresserade av allting och det finns en stor spridning, faktiskt en väldigt stor spridning när det gäller hur pass frekventa olika typer av kulturaktiviteter är. Och för att göra en grov första uppdelning så har vi delat upp i tre stycken grupper. En grupp med de mest frekventa och där hittar vi exempelvis lyssnat på musik som jag tror 90% av alla som svarar i undersökningen anger att det gör dem minst en gång i veckan eller oftare. Och så har vi en medelgrupp och så har vi en grupp också med sådana där det inte alls är särskilt frekvent. Där det handlar om att man gör det ett fåtal gånger per år. Bland de mest frekventa så är det just musik, sett på film, läst bok, fotograferat och sysslat med handarbete. Och man kan redan här börja koppla ett slags tröskelresonemang till detta. Vad är det som skulle kunna förklara varför det här är så att säga frekventa aktiviteter? Vi ser att det handlar om eget utövande. Det är liksom lätt att göra i hemmet och det är inte förenat med några kostnader av någon större art. Och man kan också i viss mån göra det via internet. Så här får man en slags första fingervisning om vad som spelar roll när det gäller tillgänglighet och aktiviteter. Tittar vi på medelgruppen så är det sådana aktiviteter som sjungit i kör, dansat, besökt bibliotek, tecknat, målat och museibesök hör dit också och gått på bio. Och med samma tröskelresonemang kopplat till detta så anar vi att här finns en lite större kostnadsaspekt att ta hänsyn till.
Och ibland ligger så att säga utbudet inte nära hemmet, utan det krävs att man liksom gör någon slags kraftinsats, reser någonstans för att kunna ta del av den här kulturen. Och det påverkar så att säga frekvensen i den här gruppen. Går vi till den minst frekventa gruppen så blir det här tröskelresonemanget ännu tydligare. Det handlar om besöka dansföreställning, klassiska konserter och oper och så vidare. Här finns förmodligen en tydlig kostnadsaspekt, och också är det på det sättet att det här är inte tillgängligt i hela delar av landet, och det speglar de liksom uppdelningarna i olika grupper. Men sen blir det intressant att också titta på, kan vi lägga lite andra analytiska perspektiv för alla, sa Alice. Så vi kan ju titta då lite på olika grupper och jämföra dem med varandra. Vi kan ju börja titta lite på hur det ser ut mellan män och kvinnor. DN har ju redan, inte läckt, vi har ju bett dem skriva om det. Så. Men lite förhandsinformation har ni ju redan fått, att det är generellt en ganska stor skillnad mellan män och kvinnor. Kvinnor är generellt sett mer kulturaktiva än män. Men det är några av de här aktiviteterna som sticker ut där den skillnaden är särskilt tydlig. Och det gäller sådana aktiviteter som dagbok, poesi, tecknat och målat själv, läsning är en sån faktor, konstutställningar, teater och ballett är liksom kraftigt dominerade av kvinnor. Sen finns det ett fåtal aktiviteter som vi skulle kunna kalla för jämställda. Klassisk konsert hör faktiskt till de här, men också kör och musikinstrument som man spelar själv och att gå på popkonsert. Där ser vi inga tydliga skillnader mellan män och kvinnor. En liten övervikt åt kvinnor, men ändå inga. Vi kallar dem för jämställda, tycker jag. Män sticker ut, eller de sticker inte ens ut, utan män är mer kulturaktiva i bara två stycken av de här aktiviteterna som vi har mätt här. Och de är, kan man väl säga, kanske kopplade till digitaliserad kultur. Så är den övergripande bilden. Det är en ganska kraftig dominans av kvinnor i våran sektor. 5 minuter, det var inte mycket. Bostadsort och ålder ger samma mönster med stora skillnader. Det är inga större skillnader mellan glesbygd och städer i en grupp av aktiviteter där man anar att själva tillgängligheten faktiskt inte spelar någon större roll. Däremot är det vissa typer av aktiviteter som är betydligt vanligare i större städer. Konstutställning, gått på bio, teaterbesök och så vidare. Och naturligtvis har tillgängligheten, att det finns en scen av den arten på den stora staden, det spelar stor roll. Yngre är faktiskt mer aktiva än äldre. Det gäller inte riktigt alla kulturaktiviteter. Och tittar man på de allra äldsta i den äldre gruppen så sjunker kulturaktiviteterna ganska rejält. Och här är vi oroliga för att liksom rena hälsoproblem, rörlighetsproblem och tillgänglighetsproblem spelar faktiskt en väldigt stor roll för den här allra äldsta gruppen. Vi har någonting mellan kulturpolitik och äldreomsorg att fundera kring, helt enkelt. Men okej, okay, så här kan man titta på enskilda aktiviteter, men det är faktiskt också möjligt att se mer övergripande mönster när det gäller kulturaktiviteter. Vi kan dela in de här aktiviteterna i tre grupper. Och då ser det ut så här. Och då ska jag säga detta, att det här är inte grupper som vi själva har skapat, utan det här är grupper som data har skapat. När vi frågar vårt datamaterial om vissa kulturaktiviteter tycks hänga ihop med varandra, så svarar data att ja, det finns 3 stycken övergripande grupper i det här materialet. Och det skulle kunna vara en statistisk kuriositet om det inte vore så att vi kan liksom förstå själva essensen och innehållet i de här 3 grupperna. Och då ser vi klassisk kultur, eget utövande och vad man skulle kunna kalla för lättillgänglig eller populär kultur. De här grupperna är väldigt tydliga i vårt datamaterial. Och då kan man ju ställa frågan igen, vad händer om vi laddar upp hela det socioekonomiska bakgrundsbatteriet mot de här 3 grupperna? Kan vi se några intressanta mönster? Och då blir det så här. Och det här tycker vi är intressant. Här har vi radat upp 5 stycken sociala bakgrundsvariabler, eller sociokulturella variabler kan man kalla det också. Och det visar sig att traditionell kultur skiljer ut sig ganska kraftigt på alla de här variablerna.
Vi ser inte alls samma tydliga avtryck när det gäller exempelvis eget utövande och den lättillgängliga, om man slarvigt får kalla den för det gruppen. Men i den traditionella kulturen så ser vi tydliga tecken på att kön, boendeort, klass, inkomst, utbildning och ålder spelar väldigt stor roll. Och de två variabler som spelar störst roll i den här gruppen, och egentligen för alla tre grupperna, är utbildning och ålder. Och då kan man fundera på, har vi en sån stark konfigurering av sociala bakgrundsvariabler att vi inte längre kan tala om att kultur är för alla, utan att det finns faktorer som håller tillbaka kulturaktiviteter så att det är ett rejält problem för just kultur för alla. Jag tänkte att jag skulle runda av där och kanske ställa ett antal summerande frågor till Dan i övrigt. Och då tycker jag att den övergripande bilden måste ändå sägas vara positiv. Vi har en kulturaktiv befolkning och vi ser inga tendenser till att aktiviteterna sjunker, utan det är liksom en väldigt kulturaktiv befolkning i Sverige. Men det är några oroande liksom parametrar som kommer upp i det här materialet. Ett brukar vi kalla för de vita fläckarna. Det här med skillnaden mellan bostadsort är påfallande. Och man måste ställa frågan, var går gränsen? Hur stor ska den skillnaden vara för att det inte ska kunna kallas för ett likvärdighetsproblem eller ett tillgänglighetsproblem av liksom generell art? Det finns också liksom samhällskrafter som driver på den här utvecklingen med ökade skillnader mellan stad och land. Och Clara Thomson som kommer i ett senare skede här kommer att beskriva de här trenderna lite ytterligare. Vi är alltså rädda för att det blir vita fläckar i Kultursverige, där kulturen utarmas. Den andra punkten är just detta att de allra äldsta, alltså det översta segmentet i den äldre gruppen, förefaller ha tendenser att marginaliseras rent när det gäller kulturaktiviteter. Och man måste fundera på vad detta kan innebära, om det finns lösningar på det. Den tredje punkten är just detta att den socioekonomiska bakgrunden är så otroligt tydlig, och framförallt i den traditionella gruppen. Är det någonting, och då kan man inte jobba med trösklar bara som avgifter och tillgänglighet, utan något annat, mer bakomliggande mönster som man måste komma åt. Och det för mig till den sista punkten, nämligen att många av de här verktygen ligger förvisso inom kulturpolitiken, men också inom andra politikområden som utbildning, regionalpolitik, äldreomsorg och så vidare. Så med de frågorna, nu börjar jag väl bli klar va? Ja, med de frågorna så tänkte jag runda av helt enkelt. Tack. Bra, tack. Tack så mycket Sverker, du får stanna på scenen och vi ska ta med oss dina frågor. Men jag tror vi ändå ska klicka fram en slide, om du klickar till nästa så har vi den andra. Så att man inte... Men det var väldigt, jag förstår att det inte är lätt, fast du gjorde det väldigt bra att kliva på scen efter Alice inspirerande, men du tillförde otroligt mycket kunskap, fakta på ett väldigt pedagogiskt sätt som vi nu ska ta med oss och analysera, sig också om vi kan komplettera för andra perspektiv, men framförallt också fokusera på vilken handling ska den här analysen och fakta leda till. Till det, jag tror vi får hjälpas åt och kanske flytta ihop borden lite. Man ska tydligen rulla dem och inte lyfta exakt. Oj, förlåt. Men förlåt, jag vet. Det var inte det snällaste skrattet där. Jag vet inte var den bara hoppar fram. Men nu. Det gick bra. Ja, vi klarar oss. Det var fint. Vi får platser allihopa. Vi ska dela borden, tänker jag, så verkar, så att vi inte brer ut oss för mycket. Nej, han ser inte ens. Men jag ska bjuda upp panelen nu, vilket känns väldigt kul. Och det är Ena Eriksson som nu är projektledare för Äga rum, Kulturrådets uppdrag om kultur i bostadsområden med bland annat lågt valdeltagande. Varmt välkommen på scen. Dilsa, gick det bra? Ja, vad bra. Jag tror att jag bjuder upp och sen får ni applådera alla tillsammans här på scenen. Känns det okej? Okay? Ja. Dilsa Demirbergsten som är verksamhetsansvarig för Berättarministeriet. Varmt välkommen. Och Daniel Birnbaum som är överintendent på Moderna Museet. Varmt välkommen. Nu kan han få en applåd. Så, vad bra. Hej. Vad fint att ha er här. Alla hälsat på varandra. Landar. Vi får platser allihopa. Och alla har mikrofon. Bra.
nu. Jag tänker att vi ska börja med lite reflektioner och kanske också kompletteringar eventuellt på kulturvanorapporten som precis presenterades. Jag tänkte att du, Edna, om du berättar kort om Ägarrum och också om du ser de kartläggningar ni har gjort. Stämmer de överens med vad kulturvanorapporten visar och vad skiljer och vad är liksom dina tankar? Kulturrådet har ju här ett uppdrag från regeringen, men det är vi inte ensamma om, utan Konstrådet har också ett snarligt uppdrag, så det är ett gemensamt uppdrag med olika inriktningar. Och jag ska också säga så här att jag har två kollegor här, både Simon Strömberg och Victoria Nguema, som har varit en del av det här arbetet har vi gjort tillsammans. Och vi har varit ute väldigt mycket över hela landet. Vi har träffat allt från traditionella organisationer till lösa nätverk av människor med ett starkt engagemang, till kommuner, till institutioner. Och vi har också haft en resa som har präglat oss mycket från Storbritannien, men också en vända till New York. Men det vi har sett är väldigt snarlikt det som kommer fram här. En rörlighet där man är överskridande och inte så enkel att stoppa i en statistisk box. Människor är mångfacetterade, kan både gilla Mozart men gå igång på hårdrock. Kan tycka att det är viktigt att gå till teatern men går aldrig dit. Kan tycka att det finns en stor grupp som är det. Men det framförallt så handlar det om en vilja faktiskt. Det tycker jag vi har sett från alla. En enorm vilja skapa. Att vilja delta, att vilja påverka, att vilja förändra, att man är konstöverskridande, formöverskridande. Man är inte enbart analog eller digital, utan mixar och testar former. Och att det handlar kanske inte, det är så lätt att man tänker så här, vilka invånare är det som inte deltar i kulturen? Men man kan också vända på det och säga så här, vilka utav oss är långt ifrån de vi är till för? Alltså problemet ligger inte hos de som inte kommer till oss, utan någonstans kräver det innovation och utveckling för att skapa en ömsesidighet och också drabbas av andras skapande, andras betraktelser, andras vilja och ge instrument och infrastruktur för många att delta, påverka, skapa själva. All den där som görs i hemmen som du visade här, liksom, det kan ju vara något hantverk, ja, men det skulle jag vilja se. Alltså hur skapar vi ömsesidighet? Och det har landat i att vi har lämnat ett förslag där vi vill skapa projekt där, eller ge möjligheter till projekt att i samverkan väldigt lokalt och utifrån invånarnas behov skapa utveckling på det här området som kan vara hållbart över tid. Det kan vara hyresgästföreningen, en trappuppgång, centrumägaren, fotbollslaget, teatergruppen som gör någonting väldigt nära de människor som är där. Jag kommer tillbaka just till mer konkreta frågor kring hur. Men jag tänker att vi från det brygger över till dig, Daniel. Det var också någonting som kom fram här just att när det gäller just att besöka kultur och drabbas också, just att få det en sak, just det egna skapandet eller det man gör hemma, men just att få tillgång till kulturen och också få andra perspektiv. Där verkar det som att det inte är lika tillgängligt för många. Men ni jobbar väldigt mycket med just att, man kan se också att Moderna Museet för mig är också mycket så här fin kultur, anses det av många, eller att det är så här, liksom institutioner som kanske inte alla känner sig helt att det här är min plats. Men ni har jobbat väldigt mycket på att göra det, just att öppna upp. Nu har vi också fritt inträde, kommer äga rum. Vad är dina reflektioner både kring rapporten men också hur ni jobbar just för att se till att så många som möjligt besöker museet? Ja, men man kan väl börja med att säga att idag är faktiskt första dagen som det är gratis inträde. Och det är en rätt originell situation vi har nu om vi tittar på museer ute i världen. Det är rätt vanligt att man har gratis till samlingen och tar betalt för vissa utställningar. Nu går vi lite längre. Från och med idag så kan man gå och titta på Paul Klee och Ageli och en av de stora samlingarna i världen faktiskt. Och jag tror inte det finns någon annanstans. Det kan ju hända att vi ibland för att
kunna göra sådana utställningar som handlar helt och hållet om gästspel utomlands ifrån, som vi samarbetar med andra museet, att man någon gång tar betalt för en enstaka produktion. Men det är en unik situation. Och då kan man säga att det intressanta och det som det borde möjliggöra för oss är ju inte bara att de som redan kommer dit, och det är faktiskt en halv miljon människor redan, ska slippa betala. Det är ju kul. Det är ju bra redan det. Men den borde ju kunna gå och göra ännu mer och nå andra slags besökare. Hur gör ni det? Just för att man ska känna, för man hör inte, men jag är uppvuxen i Rosengård i Malmö. Och jag kunde tycka att många, även konsthallen i Malmö, det kändes lite som att det är så här, det var inte mitt rum på något sätt. Just att det var så här lite fint. Hur jobbar ni aktivt just för att det ska kännas så här moderna? Det är mitt. Det är liksom... Då måste man ändå säga att det är inte så att vi inte har gjort något innan. Och att det här nu plötsligt... För att jag menar, Moderna Museet är nog det museum i hela västvärlden som är berömt för att jobba med barn. Det var någonting som nästan... Ja, Carlo Derkert och idag har vi Maria Taube. De är ju faktiskt rätt världsberömda i sin del. Jag menar, Carlo lever ju inte längre. Men de blir bjudna till Pompidou och göra barnprojekt och till Japan. Och det är ju någonting som är ett fantastiskt arv vi har. Så att där finns ju redan här... Jobbar ju så mycket med barn. Blir det en bredd? Alltså ja. Mina barn, eller bara säga, jag har fött en, men jag har flera. Mm. Jag har varit mycket på Moderna. Mm. Men hur jobbar ni aktivt just för att... Och de känner verkligen att det är deras plats. Mm. Och det där kan man springa runt och leka. Men hur gör man just att det blir en bredd för barnen som kommer dit? Hur jobbar ni aktivt med det? Och just utifrån socioekonomiska bakgrunder. Ja, ja. Nej, men alltså, man kan ju säga att ett museum är ingenting utan sin publik. Konsten är fantastisk och det är en av de stora samlingarna, men det är mötet som det hela blir till. Så att man kan ju säga att å ena sidan så handlar det om vad vi visar, men det handlar också om hur vi visar det. Och sedan hur vi når ut för de som inte redan vet om det. Och det finns ju massa saker att jobba med. Jag pratade igår, eftersom jag berättade för kollegor på museet, och vi har Ann-Sofie Noring här i publiken också, att jag skulle prata lite om det, och så sa jag, men vilka språk är det nu vi har? Och då var det en kollega som tyckte, jag tyckte det kändes pinsamt att jag skulle sätta på mig den här, men det vill jag inte. Men här är alltså de 15 språk som vi just nu ger visningar på. Och det vore ju väldigt bra om vi skulle, ja, men det är ju helt och hållet en resursfråga. Det är ju inte så att vi inte vill ha ännu fler språk. Men jag menar, det är liksom persiska och arabiska och japanska och polska och ryska. Och det är en ganska bra början. Har vi råd och kraft så kommer det bli ännu mer. Men det är ju en nyckelsak. Men sen kan man ju säga också att det finns liksom en standard... berättelse om den moderna konsten som börjar med Matisse och Picasso och går fram till Cindy Sherman. Och det är inget fel på den. Det är den man lär sig fortfarande om man går på de flesta universiteten och studerar konsthistoria. Men vi har ju jobbat ganska kraftigt med att göra den elastisk och titta på alternativ. Och det har handlat om att man tittar på kollegor. Jag ska inte stå och tycka att andra museer inte är bra, för det är de ibland. Men det finns en sån här... jag menar stora konstmuseer som vi samarbetar med i Frankrike eller i Tyskland mycket eller i andra delar av Europa, så är det så att man visar kvinnliga konstnärer en gång. Och så tycker man att nu har vi gjort det. Och sen visar man konst från någon annan världsdel, inte USA och Europa, en gång var tionde år, gör en stor grej av det som en festival. Vi har ju försökt att tänka att vi ska integrera det i vår normalitet. Det gjordes en satsning för några år sedan som handlade om ett andra önskemuseum. Ni vet, en gång på 60-talet så gjordes det ett upprop där Gunnar Sträng gav Moderna Museet 5 miljoner kronor för att köpa konst för. Och det var då man köpte Modigliani och Matisse och Picasso och Brancusi och Duchamp. Alltså mycket sånt här som gjorde det till en av Europas nyckelsamlingar. Men det var ju bara manliga modernister. Så såg konstlivet ut på den tiden. Sen gjordes det ett andra önskemuseum för några år sedan som handlade om att inte bara komplettera utan förstå att det finns en mycket rikare berättelse om konsten. Och där sedan några år så har vi ju lite strategiskt faktiskt, mot bakgrund att vi har en sån manlig dominans i samlingen och historien, visat lite fler kvinnor än män varje år, bara för att vidga det här. Men nu handlar det om någonting som vi har kallat för en större värld. Det är någonting som inte bara handlar om att förvärva konst, det bör vi också göra. Men att visa konsten som, det har blivit något normalt om man tittar på biennaler och sånt, att det är konstnärer kommer och lever mellan kontinenter och språk och traditioner. Och det gäller inte bara nu att vi ska vara fantastiska och visa, vad vet jag, en mexikansk konstnär eller Ai Weiwei, utan det handlar ju också om en mångfald här i
det som är runt hörnet på Skeppsholmen eller i Stockholm. Ja. Så att det handlar om att vad man ska visa. Ja. Mm. Ja. Tack. Ja. Jag har försökt. Du har så mycket att dela med dig, vilket är fantastiskt. Ja. Men vi kommer tillbaka också just mer konkret. Men tack. Ja, jag tänker, Dilsa, du får berätta ministeriet och hur ni jobbar och också just hur det, vad du ser för kopplingar också med den verksamheten ni gör och just till kultur för alla. Och också lite, kulturvanorapporten täcker ju inte barn under 16 år, vilket ni jobbar med. Vad utifrån din kunskap och erfarenhet, vad är dina reflektioner kring kulturvanorapporten? Alltså, Stiftelsen Berättarministeriet, där jag är verksam och verksamhetsansvarig, driver skrivarverkstäder i områden med hög arbetslöshet. Det är väldigt riktat. Våra fysiska skrivarverkstäder finns på tre ställen just nu. Det är Södertälje, Husby, Hagsätra, och vi ska öppna i Göteborg. Områden med hög arbetslöshet, jag tror det här är en samling jag inte behöver berätta vad det innebär. När det gäller kulturvanor och dessutom barn och unga. Det som händer det är att lärare anmäler sin klass till något av våra program. Och våra program sträcker sig från 4 lektionstillfällen till hela svenskundervisningen under en hel termin. Varav ett av våra program är i samarbete med Moderna Museet. Där ett besök på museet och möte med konsten bara är en liten del av det hela. Men tillsammans producerar vi en tidskrift om futurism och framtiden där barnen själv utformar innehållet. Därifrån till rapporten som har kommit. Så tänker jag att man oftast pratar om kulturen, tillgängligheten. Onekligen så visar ju, ingen är väl förvånad att tillgängligheten är avgörande, men också utbildning och inkomst. Det vill säga det vi är, där har man en ganska svag relation till de etablerade institutionerna vill jag säga. För jag tror att vi i Kultursverige, om jag vågar säga vi i det här sammanhanget, vi ska inte liksom inbilla oss att vi är kulturen. Människan har hittat sätt att berätta långt innan vi hade ett operahus, bara så att vi kommer ihåg det. Det som kommer att hända det är naturligtvis att operahusets existensberättigande kommer att ifrågasättas om vi fortsätter så som vi gör, nämligen ignorerar att det finns en allt större växande grupp som inte har tillgång till det, men som vi förväntas betala kostnaderna för. Så vad jag ser här när vi pratar om 16-åringar, det är egentligen, jag är alltid fascinerad som liberal av avvikelsen. De som inte svarade, vilka är de och varför svarar inte de? Jag har inget svar på det, men den är intressant. Och vad händer när vi har en generation som än mindre än tidigare har tillgång, accesser till kulturuttryck, till våra institutioner? Vad innebär den för demokratiseringsprocessen när de en dag ska rösta? Mm. Så vad jag ser en bild, det är politisk instabilitet framför oss, men också att våra etablerade kulturinstitutionens existens kommer i min värld och rättfärdigt att ifrågasättas. För att det är inte så att institutionerna är någon självändamål i sig, och i tider som det kommer att komma med mindre resurser offentliga kommer det att ifrågasättas. Och varför ska vi ha ett operahus när det är bara en viss grupp? De kan väl betala sin egen biljett. Jag lägger ingen åsikt i det, utan jag bara konstaterar att de här frågeställningarna kommer vi behöva möta, och jag är inte övertygad om att vi är rustade för att samtala om dem ens. Mm. Men vi kan försöka börja samtala. Det var ju tack, jättebra. Jag bara, ja, nu är vi igång. Vi kan försöka börja samtala om det. Och jag tänker också just, det var bra att du räcker upp handen, för jag tänkte ställa en fråga. Men just att ta med oss det här, jag kan tycka att det redan är ifrågasätt. Du gör, deras berättningar. Och också utifrån rapporten så var det att det var min första tanke, att det där kostar ju jättemycket pengar. Och det är inte alla som använder det. Och där blir det också så här, hur... på vilket sätt, och utifrån också ert projekt, är så här, de befintliga stora kulturinstitutioner som är offentligt finansierade, som inte alla har tillgång till, fast nu många får mer tillgång till. Och hur ser du kring balansen, både se till att fler besöker dem, och hur jobbar just ägarrum med att kanske just skapa på andra platser? Jag tror så här att när det handlar om, alltså jag håller med dig väldigt mycket, att det är ett demokratiskt underskott om vi alla är med och betalar, men det är väldigt få som brukar, och det angår få människor. Eller om det är få som röstar i ett område i en kommun, så vet vi ju då att där har få varit med och format den lokala kulturpolitiken, så då finns ett underskott i det man sedan bestämmer sig att göra. Så det finns ju differenser där som är absolut viktigt att ta på allvar. Och då frågar man, hur gör man det? Hur får man reda på liksom, hur man ska göra? Och en sak som jag tror att vi är väldigt duktiga på i Sverige, om man tittar på de här frågorna sedan lång tid tillbaka, så är det att vi är bra på att mäta kvantiteter och volymer utav diskrimineringskategorier.
vad gör män, vad gör kvinnor, vad gör ålder, vad gör boendeort och sådär. Men vi vet väldigt lite varför människor gör det de gör och vad de gör när de gör det. Är det så att man går på bio när man går på bio? Är det behovet av att gå på bio, filmen som är behovet? Eller är det den sociala kontexten som är behovet? Man kan ju se samma film streamad hemma, men då är det ett annat behov. Eller om man ser på samma film på mobiltelefonen på väg till skolan någon annanstans. Varför gör vi det vi gör? Jag kommer ihåg en gång jag träffade ett antal barn som hade varit på biblioteket, och de berättade ju att deras minnesbild av biblioteket var inte böckerna, utan det de kommer ihåg att i det där rummet ska man vara tyst och ta av sig skorna. Det var det som det var synonymt. Men vad gör vi när vi gör det? Och då är det så att ska man få ett underlag som man sen kan jobba med, så räcker inte enkäten och räcker inte undersökningen. Den ger oss indikationer på någonting. Det krävs relationer, pågående relationer, för att se vad är det som händer med de människor som kommer in här. Biblioteket i stadsdelen, skolan, all infrastruktur vi har måste skapa relationer med sina besökare och intressera sig varför de är där och intressera sig varför de som inte kommer, inte kommer. Och det finns det inte en enkät i världen som löser, utan det kräver närhet, relationer, pågående utveckling, samtal, co-analysis. Och det kan bli bättre på. Det är så absolut, det är ett förhållningssätt. Mm. Tittar man till exempel på i Storbritannien så jobbar man mycket mer med co-analysis och för att försöka förstå komplexa saker. Man måste tänka tillsammans, fundera tillsammans, berätta tillsammans, utveckla tillsammans för att komma närmare. Och hur kommer det utifrån? Det har väl ändå varit länge ett kulturpolitiskt mål just att kulturen ska vara till för alla och alla ska ha rätt till, och även alla de här institutionerna som har och även biblioteken som har det i sina mål och i sitt uppdrag. Hur kommer det sig att man inte har varit, eller har man varit bra på det, eller varit bättre på att ständigt just se till att dessa, hur når vi de som inte kommer hit? Det finns en sak som vi såg när vi var ute i och pratat med människor över hela landet och så. Och det är att det krävs lite innovation av oss här inne. Hur utnyttjar vi befintlig kompetens och befintliga rum? Kan bibliotekarien jobba med mödravårdscentralen för att komma med bokpaket till de som ska bli föräldrar på ett annat sätt? Kan idrottshallen göra någonting tillsammans med teaterföreningen? Fritidspedagogerna ändå är i skolan, kan de tillsammans med kulturskolan hitta på att göra någonting när barnen ändå är där i det rummet? Kan man använda skolans rum på andra sätt? Kan man ha längre öppettid på biblioteket? Den lokalen som allmännyttan har i sina bostäder, sina hyresrätter, finns ju samlingslokaler. Kan man använda dem till någonting? Kan vi flytta in och ut i våra sammanhang och inte bara vänta passivt på att någon ska komma till befintlighet? För det är inte så mycket kostnad, utan det är liksom lite mer liksom, tänka efter hur man skulle kunna göra istället. Och det var det vi såg i både i många platser i Storbritannien, att det var den typen av innovation de hade lyckats lösa och den typen av relationer de hade lyckats skapa. Och då hände mycket mer än som inte behövde en enorm pengasumma eller ytterligare en ny lokal. Utan liksom gör det med befintliga resurser. Absolut. Sverker, har du kommentarer? Till om operahuset ska vara kvar eller inte. Ja, eller? Det är precis det du kände. Nej, men det är väldigt klokt. Om man bara får haka på det sista inlägget här då, så naturligtvis ger inte en sån här undersökning alla svar. Men vi kan inte heller dra några generella slutsatser utan den här typen av undersökningar. Så det krävs olika typer av undersökningar. Sen var du inne på detta att förstå själva, vad innebär detta med film- och biobesök? Och där finns ändå lite ledtrådar som är intressanta. Vi ser att biobesöken minskar inte trots en dramatisk genomslag av digitala filmer och så vidare. Så du är ute efter någonting som förmodligen är helt rätt, nämligen att det är någonting med biobesöket som är kopplat till det sociala och själva upplevelsen. Vi ser samma mönster i konserter och så vidare. Trots all musik som finns på internet så ökar, eller i alla fall inte minskar, konsertbesöken. Och sen så landar ju, det är så lätt att landa just i skolan. Skolan ska lösa alla problem, så är det ju. Men det är ändå relevant att ta upp skolans roll i detta. Jag oroar mig exempelvis över de studier kring PISA och så vidare som visar på en dramatiskt sjunkande läsförståelse för framförallt pojkar. Vad kommer det att innebära sen när de här generationerna blir vuxna? Och hur påverkar det deras... Ja, och kopplat till det tänker jag att det är också utifrån
kulturrapport just med jämställdhet. Jag tänker också vad det finns, jag kan se det som varningar som vi får, både just att pojkar läser mindre och samtidigt är det så just nu att kvinnor just har mer utövar mer kultur och män är mer online. Vad är det för trender och hur bryter vi det, Dilsa? Vet vi att pojkar läser mindre eller vet vi att de läser mindre böcker? Väldigt bra. Det analoga läsandet, det vet vi egentligen inte så mycket, för vi mäter också väldigt speciellt. Vad är det vi mäter egentligen och så vidare. Och jag vet inte, jag har lite större förhoppningar om pojkar i den bemärkelsen att jag inte helt skopar undan spelen. Det gör jag inte. Tvärtom, jag tycker att undervisningen, gamification, som ju börjar komma in i undervisningen. Det finns vissa mekanismer, alla spel är ju inte bra, men det är inte liksom... Det finns dålig litteratur också. Mm. Men däremot det sättet som mycket ny teknik, digitalt lärande, interaktivt lärande möjliggör är snarare ses som en möjlighet och hjälpmedel, inte bara för skolan utan för hela konst- och kulturvärlden. Här handlar det, vad vi egentligen efterlyser, det är nytänkande, det är mod att förändra, kontinuitet. Där vi är i områden med hög arbetslöshet så är det liksom en bristvara. En och annan institution och en och annan projekt kommer dit ett år, två år. Man undrar egentligen för vem. Var det för projektledarens skull som liksom något självförverkligande resa eller där? Men för de är väldigt projekttrötta. Man kommer dit och det följs inte upp utan man tycker att man har gjort en insats. Man har kanske fått något uppdrag från någon myndighet och sen så lämnar man. Och i slutändan så blir det en förtroendefråga också självklart. Så jag tror nog att egentligen står vi i en skarv, både politiskt och ekonomiskt också, som vi kan se runt omkring, för hela västvärlden är ganska utsatt. Och vi märker det rent politiskt, men naturligtvis också för våra etablerade kulturinstitutioner skulle jag säga snarare. För ibland får jag en känsla av att i kulturvärlden tror man att det man själv är liksom förkroppsligar kultur. Det gör man inte. Berättelsen kommer att hitta olika, apropå spel, olika nya plattformar och former och sippra ut överallt. Det som oroar mig med de här kulturinstitutionerna vi har om de inte är tillgängliga, det är mötesplatsen. Mm. Det är gemensamma referensramar. Det är när det gäller folkrörelse, inskolning i demokratiska processer snarare än att jag blir orolig att barnen inte kommer att liksom, ha kultur i livet. Det fixar de om inte annat på torget liksom, om det behövs. Mm. Men vi kommer att få spä på om vi fortsätter så här och inte har mod att förändra en politisk utveckling som skrämmer mig. Mm. Och vikten just av mötesplatser, innovation, mod. Ni har ju ett samarbete konkret. Och just hur jobbar ni? Fler exempel, du har gett några, men just för att... Nej, men jag tror det som Dilsa nämner, samarbetet med oss, det är helt avgörande för oss, för att vi har en stor samling och utställningar. Och så har vi ett visst antal människor som är där och ger visningar. Men det är genom de här bitvis strategiska samarbetena som vi kan nå andra grupper. Och jag menar, vi har med Stadsmissionen och med Röda Korset och med ensamkommande flyktingbarn och hemlösa kvinnor. Det är ju liksom speciellt. Men det finns andra liknande samarbeten för pensionärer, för dementa, för synskadade. Jag har en lång lista för jag bad att få det från vår kommunikationsavdelning. Kognitivt funktionshindrade, babyvisningar, ungdomar. Det började som ett slags sponsorat faktiskt med en ett investmentbolag, men sen blev det där kvar för det fungerade så bra. Som det har hetat museum och robot. För det, vi har varit väldigt bra på väldigt unga, för barn. Men det här liksom unga vuxna eller ungdomar är någonting som är viktigt. Och vi tänker ju nu naturligtvis att vilken chans att det är... vi tar bort någonting, en spärr med att det är gratis. Och kanske att barn och ungdomar har ju för sig haft gratis jämt, eller så länge jag har haft med museet att göra, men att de kanske kan ta med sina familjer och sina föräldrar och sådär. Det finns massa saker som nu som borde bli enklare, men vilka är de nätverk? Det räcker liksom inte att berätta med en halvsida i Dagens Nyheter att nu har öppnat här, utan hur når vi andra genom skolor och genom, vilka är de nätverk vi nu ska, vad ska vi lägga till så att säga, för att det ska bli bättre? Ja. Ja, och jag tar in också, det är så fint att ni är så aktiva, för jag tänker också just med vi kommer just omvärldsanalysen som kommer presenteras i eftermiddag just, som visar bland annat just att vi ibland hamnar i vissa bubblor och bara får en viss typ av information. Och också det digitala och algoritmer gör också att man än mer kanske inte öppnas upp för annat. Att det blir mer likriktat. Ena och sen Dilsa kommentarer.
Nej, men jag tror att det krävs mycket, inte bara mer innovation utan också mycket mer lärande av vad vi ser. Och så att vi är fler som kan betrakta det från olika håll. Vi är väldigt glada för det samarbete som vi kommer ha med kulturanalys framöver inom ramen av det projektet för att hjälpas åt att se, betrakta det från flera olika håll. Det tror jag är viktigt för att det krävs någon slags minne av de satsningar som vi gör. Vad var effekterna? Vad ledde det till? Mm. Alltså inte bara för någon slags egen nytta. Och där kräver också mycket innovation om hur vi styr och utvärderar projekt väldigt mycket. De blir också väldigt kvantitativa. Man kan pricka av så här många var här och de var här vid den här tidpunkten. Mm. Men jag tänker också för en konkret fråga också som Dilsa var inne på att många av i vissa bostadsområden eller med socioekonomiska utmaningar ganska trötta just på liksom, att det inte finns långsiktighet, att det blir satsningar lite, det känns som ett spel för gallerian ibland, att det är såhär, många miljoner så gör man det här, men det är inte folk i området som får jobb eller kunskap utan det är mer annat. Och jag tänker vi där just utifrån äga rum med vad som kommer ske och hur det kommer stärka också i området att det inte blir nu gör vi det här för er utan att man skapar en kultur gemensamt. Exakt, och det är därför det är liksom kultur för vem. Alltså det, man får liksom inte tro att man är någon slags genomtänkt kulturinsiktsfull satellit som kommer ner och ger den här arma människan någonting den inte haft. Det är en otroligt tråkig människosyn och det skapar också en enorm cynism. Man har sett ytterstadssatsningar, man har sett kultursatsningar, man har sett allt möjligt på olika sätt. Tilltalet till den man vänder sig till och på vilket sätt kräver ömsesidighet och påverkan från båda håll. Och det är därför samverkan för oss är så otroligt viktigt. Erfarenheten från Storbritannien var ju väldigt mycket att det var väldigt jämbördiga relationer. Man har faktiska konsortier där man beslutar vad pengarna ska gå tillsammans. Så det finns en väldig påverkan från olika håll. Så att det är jätteviktigt. Sen tror jag också att vi ska komma ihåg att det finns, liksom, precis som du säger Ilse, det är inte så att om man inte kommer till operan, och får stackars operan så exempel för allting, men liksom så att man inte får någonting. Alltså, kultur skapas mellan människor oavsett vilket. Och om man ser på den digitala sidan, de antal miljoner YouTube-kanaler som finns för att lära sig sjunga, spela gitarr, handarbeten, göra sin egen film, klippa den, göra subtitles, smink, jag tror 800 miljoner sminkbloggar på YouTube. Allt från liksom göra sig till för Halloween till väldigt queer och klä om sig till ett annat kön eller till bara för kul. Och den här peer-to-peer, amatör till amatör, professionell till amatör, amatör till professionell. Det här flödet tror vi är jätteviktigt, både för att lära sig och förstå vad som pågår, men också för att kunna skapa saker ingen enskilt hade kunnat skapa själv. Mm. Dilsa? Jag återkommer till det politiska läget hela tiden, för att jag tror att de flesta av här inne är väldigt, väldigt oroad. Och det tar tid att förändra någonting som vi faktiskt har raserat de senaste åren. När vi tittar på, vi pratar om bubblor, jag tror att vi har ju aldrig varit så segregerade som vi är i Sverige just nu. Och inte bara i Sverige, det ligger väl relativt bra till jämfört med många andra länder i västvärlden. Så vi har naturligtvis alla möjligheter att leva kvar i våra bubblor. Vi behöver göra stora förändringar infrastrukturellt. Och då menar jag inte bara kulturinstitutioner, jag ska inte nämna operan här igen. Utan jag tänker på bibliotekets nya roll, skolan, hur det ser ut. De tidigare, vad ska vi säga, mötesplatsen som fanns lokalt i den egna bostadskvarteren, de har ju försvunnit, mer eller mindre. Och än en gång, kulturen kommer hitta egna vägar, men här kan man, apropå moderna museer, kan man ju hitta verkligen nya samarbetsformer som är långsiktiga. Men vi måste liksom börja nu, för vi är redan sent ute. Det som händer om människor inte tar del av, om vi inte hittar, använder våra redan etablerade plattformar som mötesplatser är ju än en gång inte så att kulturen inte kommer att existera. Men vi har ännu färre mötesrum helt enkelt då. Med arvet, situationer, mötesplats att träffas, få nya perspektiv men också framföra replik på det som är. Och här spelar ju kulturpolitiken en jättestor roll förstås också.
Jag måste flinka in och säga, för jag träffade en rad arkitekten på stadsbyggnadsdagen i Täby, och jag tycker det var så intressant, för de pratar mycket om mångdimensionell arkitektur, att vi är liksom lite för fantasilösa när vi bygger städer. Här har vi gallerian och där konsumerar man bara, och här är en idrottsarena och så är det och sen så här är liksom transporterna mellan de här sakerna. Men de sa det att en trappa är ju inte bara en trappa, det är för en bra skateboardåkare så är räcket också underhållning och sport och social gemenskap. En trappa som till exempel vid Sergels torg kan också vara en mötesplats. Mm. Vi måste kunna fundera över hur stadsplanering, kultur, både rum innanför och utanför kan vara mångdimensionella och möta mångdimensionella innovationer och kulturuttryck. Det tror jag är jätteviktigt. Tack. För att om de blir om det blir som det är nu, där det skapas en misstänksamhet mellan människor ute i staden och en aggressivitet också mot människor som exempelvis ber om pengar. Vi är segregerade så fruktansvärt på ett sätt som blir mer och mer, inte bara isolerat, utan också oförstående och oförlåtande. Och vi borde verkligen, vi har ju en stolt tradition av att ha allemansrätt i naturen. Vi borde prata om kulturell och urban allemansrätt för att tillgängliggöra rummen och flöden mellan människor. För blir det för isolerat blir det mycket värre än vad det är idag. Mm, tack. Jag har massa frågor, men jag tänker öppna upp för om det finns någon. Det är inte helt lätt när man sitter så här. Ja, det är kallt. Det är kallt. Vi får tänka oss varmare. Om det finns någon fråga, och då med frågetecken i slutet, tänker jag, från någon här i publiken, så får vi hjälp här med mikrofonen. Och även här uppe så finns det en mikrofon. Så fråga med frågetecken i slutet, och vi samlar upp några frågor. Det finns någon som, är det någon som vinkade här uppe? Nej, här fanns det en fråga. Ja, jag heter Henrik Tillman och jag har varit med att bygga upp Virsrums konsthall i en liten håla i den småländska skogen. Och jag skulle väl velat höra i din föredragning, myndighetschef, lite mer om klass och etnicitet. Och jag är väldigt glad över Etna och det med väldigt ideologiska och politiska ifrågasättande. Alltså vad vi ska måste komma ihåg är att klassklyftorna är mycket djupare än vad vi tror när vi umgås med våra egna. I Virsrum var det så att det tog 10-15 år innan folk började använda ordet konsthall. Man var alltså trygg med ordet museum, men inte ordet konsthall. Vad är din fråga? Jo, den är, i slutändan är det på det här viset att det här handlar ju om just den här bilden om konstens eller kulturens frihet och konstens autonomitet och de konstnärliga hierarkierna. Om vi nu ska få en konst som är nära brukarna, då finns det ju en väldigt stor diskrepans mellan detta. Om man exempelvis söker bidrag hos Kulturbryggan, och då har man experter från konst- och kulturlivet kommer till den. Om man söker bidrag hos konstnärsnämnden så är det konstnärer och folk som jobbar på konsthallar. Hur ska man bryta med de här traditionella hierarkierna, och hur relativerar man bilden av konstens och kulturens autonomi? Mm, tack. Vi samlar in, Jag heter Drå Feile och jag är för en förening Svenska tonsättare. Och jag tycker det var väldigt intressant att höra att man ifrågasätter institutioner som får mycket pengar men väldigt låg deltagande i kulturen, till exempel opera eller konserthus och så vidare. Och jag förstår frågan. Men jag måste faktiskt, jag är lite förvånad eftersom det så är med vår polis. Det är väldigt mycket pengar. Vi alla betalar, men vi använder inte alla. Och det är intressant att man ifrågasätter den, det handlar om kultur. Det är samma sak med militär, det är samma sak med bilar. Mm. Och jag tycker att man ska säga att det handlar inte om det. Det handlar om att på något sätt, vi måste bestämma oss vad vi vill satsa våra pengar på. Och vill man inte satsa på det, då ska man säga nej, vi tänker det är inte viktigt, vi vill inte ha det. Mm. Så jag undrar, hur kommer det sig att det är så? Tack. Jag måste få svara. Absolut, ni kommer, jag är så glad, det finns så mycket energi i det här rummet och engagemang och applåder mitt i. Och jag tänker vi försöker, om det är någon fråga till, annars så är ni väldigt ivriga på att svara.
båda två. Vi bör, ja. Edilsha får börja sen Edna. Mm. Alltså skillnaden på att säga att vi inte ska ge kulturen pengar, det tror inte jag någon säger här inne. Däremot är frågan vad som ska få pengar. Vad är det som ska uppmuntras och få pengar? Har man inget intresse tycker jag då, nu är ju väldigt få som inte har något intresse alls i de mest marginaliserade. Självklart att vi kan använda statens resurser bättre. En annan fråga som vi inte lyfter här, det är vad som har skett på senare tid apropå gallerier och fotbollsarenor eller arenor överhuvudtaget. Det är den här ganska luddiga rollfördelningen mellan näringslivet och vår kulturpolitik. Näringslivet kan bidra naturligtvis väldigt mycket och är varmt välkommen, men absolut inte diktera målen. Det blir ganska lätt övergång till att pengarna blir målet och inte medlet. Och det hör inte hemma i ett samhälle som vill vara tillgängligt för alla, även de som inte har pengar så att säga. Och då hamnar man också i liksom en helt annan typ av mätbarhet med den kultur och drivkraft som kan komma därifrån. Men jag tror att det är ganska hälsosamt med risk för att, med tanke på att det sitter ganska många representanter från olika institutioner, att säga att vi ska använda våra kulturpengar och den bör fördubblas. Hur vi fördelar den självkritik och det samtalet är nog väldigt nödvändigt. Vi kommer förr eller senare hamna där. När det gäller den verksamhet, sociala sektorn som det kallas och där jag kommer ifrån, det är redan nedskärningar på gång. För att de här diskussionerna har kommit alldeles för sent. Och det är ganska hetsiga samtal just nu för att man inte är förberedd. Jag skulle nog om jag var ledare för en kulturinstitution i Sverige börja säga, för vem finns vi? Varför finns vi? Och man har säkert existensberättigande, men den är väldigt viktig att det samtalet är levande. Att man inte tar sig själv för givet och slänger ur sig floskler att kulturen ska ha mer pengar. Mm. I en offentlighet som kommer att krympa. Mm. Tack. Ena? Jag tror det är viktigt att inte odla konflikter mellan olika kulturuttryck sinsemellan. Det är en större fråga än så. Jag tycker det är djupt olyckligt. Man ska inte ställa saker mot varandra, utan det snarare handlar om hur kan vi gemensamt härbärgera en bredd av betraktelser, av innehåll, av utveckling som inte enbart vissa människor kan stå för, utan som vi också gemensamt kan göra. Och att invånare inte bara är presumtiv publik, utan de har kompetens och de har också uttryck och betraktelser. Så lika mycket som vi vill drabba andra med det vi ser, hur drabbas vi av deras kompetens och reflektioner och betraktelser skapande sinsemellan. Det handlar om att få till ett flöde. Och också komma ihåg att vi, om vi funderar på våra uppdrag, vi är till för alla. Och det borde betyda någonting för oss och bli bättre på att se hur är vi det, hur är vi relevanta eller inte och hur ser de här sakerna ut. Så jag vill inte kliva in i någon sån här enkel konflikt här emellan, utan ödmjukhet, självbetraktande och samverkan och se invånarna mycket mer än som presumtiv publik. Mm. Vi tar in två frågor till så blir det jämställt här också nu med de här. Tyvärr, eller ja, vi får se hur vi hinner. Men en fråga här och en där. Så får vi se om vi... Ja, Susanne Lindblom heter jag från Dramatikerförbundet som organiserar manusförfattare. Alltså jag tycker det är en intressant diskussion, men man måste ju också gå lite till konstnärerna och så måste man fundera lite grann över hur man då skapar den här friheten som kulturministern talar om. Och då kan det ju finnas lite skäl kanske att återvända just i det läge vi befinner oss nu till ett gammalt kulturpolitiskt mål, nämligen det som handlade om att motverka kommersialismens negativa verkningar. Och det skulle jag vilja höra hur ni ser på idag, därför att det finns en situation för landets konstnärer. Författarförbundet har till exempel rapporterat om det, vi ser det. Det vill säga där man också trycker ner de berättelser och de kulturuttryck som skulle kunna leda till det här som ni pratar om. Det vill säga en större delaktighet, en relevans i det man säger till de människor som söker efter kultur. Mm. Men vi får en allt mer liksom kommersialiserad kultur, alltså en litteratur där den mellanlitteraturen försvinner helt och hållet. Alltså hittar man inte det man söker. Samma sak ser ut på film och tv. Tack så tillbaka med det kulturpolitiska målet skulle jag vilja säga. Mm. Tack. Det blir både inlägg och frågor. Så att det, men vi tar en fråga till här bak. Vi tar en kvinna först och sen så får vi se. Det kommer också. Hej, alltså, den panel vi ser framför oss har nämnt två konstnärer vid namn. Och det var Daniel Birnbaum som nämnde den fantastiska utställningen som just nu pågår. Varför har ni, var är våra professionella kulturskapare i den här debatten? Mm. Tack. Vi hinner med en fråga till.
här nu, längst fram. Ja, du kommer få svar, absolut. Hejsan, jag heter Charles Metzma och kommer ifrån Sverok. Och det var ett inlägg som var extra intressant för mig. Och jag funderar, hur ser, speciellt då från Rättelsefrämjandet, hur ser du den konkreta vägen framåt för att inkludera spel i kulturbegreppet och då också samtidigt stärka upp det demokratiska ansvaret som finns i en ny kulturform? Mm. Tack. Nu vill vi se till att försöka svara på alla frågorna också. Vem vill... Ena, du får börja. Igen, jag är tillbaka till Arts Council i London. Där man har 51 olika kultur- och konstbegrepp. Man har liksom en väldigt bredd av att se på de här frågorna och är försiktig med att vara alltför hierarkisk eller bedömande eller liksom vara enmansuttolkare utav någonting. Och jag tror att vi mår bra av att se en sån bredd och kunna se det på många olika sätt. Och det är därför vi har haft en väldigt föreslagit en väldigt öppen bidragsförordning där vi inte låser fast form eller begrepp utan låter det komma nära att försöka skapa. Alltså, människor måste ju också få utforska och hitta saker och ting själva. Och ha ett stort förtroende till det. Mm. Vill du svara? Kanske någonting om den här kommersialiseringen som faktiskt finns överallt och har funnits länge. Att den här fria gratis entré-reformen bör ju kunna hjälpa oss att verkligen bli det som vi har velat vara hela tiden. Vi har ju hittat på våra egna små fria entré-reformer på fredagkvällar och så, men nu kan vi ju göra det på riktigt. Och det är ju en otrolig chans att inte tänka, för jag har ju jobbat här nu ett visst antal år i ett ganska ändå kommersiellt paradigm där man måste få det hela att gå runt och vi har försökt att göra allt, jag menar, nyanserade och komplexa och svåra och andra slags utställningar samtidigt. Men jag ser det som en väldig chans faktiskt i en konstvärld som i övrigt går åt andra hållet. Och då kan det ibland uppstå rätt fantastiska saker. Det var inte riktigt, jag var inte medveten om produktivt det skulle bli. Vi ställer ut det här. Om man tittar på våra konstinstitutioner och även konsthögskolorna och akademin och allting så är de ganska homogena, eller de har varit det i alla fall. Men jag tror att det finns en ny nyfikenhet och vi har ibland tänkt på det att vi måste bli mer bättre på det, att lyfta fram inte bara mångfald i någon slags storslagen internationell konstvärld, att visa människor från andra kontinenter och så, utan faktiskt titta på det svenska konstlivet. Just nu har vi en jätteintressant målare som heter Madhat Kakay som är från Kurdistan, som har studerat i Bagdad och sen i Spanien och som har funnits här i Sverige nu i 30 år tror jag. Och jag minns honom från en kurdisk restaurang som hade en väldigt speciell karaktär, Två plan, som var som ett litet konst... Det var som en liten institution. När jag höll på med tidskrifter och så där på 80-talet, 90-talet så var det en slags mötesplats mitt i Stockholm. Jättekul. Och när vi gjorde den här lilla utställningen, det är bara ett litet 6x6 meter stort rum i närheten av annan abstrakt konst. Det var här om veckan. Då kom hela den världen tillbaks. Och det är liksom ett kurdiskt nätverk som är helt otroligt. Jag menar, alla kom naturligtvis från öppningen. Och det var ju inte att vi hade aktivt sökt några nya samarbeten. Alltså det kan ju komma. Utan det var ju faktiskt bara så att... konstnären är till slut den, hon eller han, som lyfter med sina egna nätverk och sina egna, om de finns här i Sverige. Så att det kan ju hända rätt stora saker bara genom att små val. Och det här är ingen, men titta på den kan jag bara säga. Ja. Den är bara kvar några veckor till. Det är en jättespännande sak. Mm. Sen en sak kanske, att vi har varit liksom, den här fri entré-reformen till exempel har ju lite grann, jag ska inte säga kritiseras, men det har diskuterats att det är väldigt Stockholmscentrerat. Vi stod uppe på kulturministeriets tak och tittade. Här är Dramaten, här är Operan, här är Moderna Museet, här är Nationalmuseum. Hur många procent av budgeten ligger här nu egentligen i staden? Vi har ju ett museum i Malmö nu också. Och det har dragit igång på ett bra sätt. Det har varit ekonomiskt rätt påfrestande för hela organisationen. Men det är ju någonting otroligt spännande med en stad som handlar så mycket nu om mångfald och om väldigt unga människor som finns i den publiken. Så det där är någonting som ju ändå är något helt nytt för oss, några år bara. Att förstå att vi inte bara är Stockholm. Alla människor som sysslar med museer och konst vet, kanske hoppas jag, att Moderna Museet ligger i Stockholm. Men nu gör det inte bara det. Det är en ambition att göra något annat. Och det är ju inte, jag menar, Ann-Sofie och jag är ansvariga för alltihop till slut. Men det finns en egen grupp av människor som försöker jobba just med Malmö och har haft kontakt med Malmö FF och helt andra nätverk som faktiskt kan... Ja, som kan betyda mycket i en annan del av landet. Mm. Ja. Tack.
Sverker, du borde... några korta svar, för jag vet att du börjar. När det gäller det här med spel så är det ju någonting som vi har uppmärksammat och följer. Vi följer framförallt ett arbete med att liksom kartlägga den där sektorn och bidra med statistik. Återigen, synliggörande är viktigt. Och vi har ju ett samspel rörande just detta. Klass kom upp som en fråga. Ja, den finns faktiskt med i studien. Jag gjorde ingen sån stor poäng av den. Men klass är ett väldigt tydligt av... tryck när det gäller den traditionella kulturen, men inget som helst märkbart när det gäller de andra grupperna. Sen så tycker jag Drosch liksom invändning mot att bara, för det du egentligen säger, att bara titta på besökssiffror så att säga är inte tillräckligt när man diskuterar kulturpolitik och kultur. Och så är det det här med museerna. Det är ju en väldigt intressant satsning med museerna. Den är väldigt träffsäker på så sätt att den riktar sig till det område som har de största problemen när det gäller den socioekonomiska bakgrunden. Otroligt träffsäker på det sättet. Vad vi vet av tidigare studier är att det inte alls är säkert att den kommer att få något genomslag när det gäller breddning. Den kommer att få en ökad besöksfrekvens naturligtvis. Men sen är det faktiskt rätt mycket upp till Daniel och hans kollegor att göra reformen verkningsbar, att den också når nya grupper. Och jag har pratat med många museichefer och bland annat med dig. Och det finns en väldigt positiv attityd till att jobba med de frågor som reformen syftar till. Så det är liksom en bra på det sättet. Mm. Sen är den här frågan om kommersiellt, och ja, det tar vi inte upp i den här studien. Med annat än att den kommersiella kulturen är sannolikt den som lämnar landsbygden när underlaget så att säga flyttar in till stan. Och här finns säkert en särskild roll för det offentliga att ta ansvar för landsbygden om man värnar om en levande kultur i hela landet. Mm. Dilsa, du får svara och även så att vi får med alla frågor. Spelen är redan inne, så som jag ser det. Framförallt i utbildningen hoppas jag se mer utav spelindustrin, att den erfarenheten man har med att utforma bara rent neurologiska kopplingar och sånt där som du säkert kan, kommer vi kunna använda än mer av i undervisningen när vi gör interaktiva medel för lärarna. Det är på gång redan. BET-mässan börjar ju imorgon i London. Så att jag tror att det definitivt kommer komma. Bara att våra institutioner är lite seger och lite efter. När det gäller kommersialisering, jag menar, låt alla blommor blomma, det är det ena. Men det som oroar mig lite grann, som Robert Weil här, som också är en av grundarna för Berättarministeriet, brukar ta upp Tate Modern. Och där är konsten extra mycket utsatt, skulle jag säga, och behöver kanske ännu mer stöd och garantier, är att man bestämde sig, jag tror att man gav några hundra miljoner till Tate Modern, det var något amerikanskt stort bolag. Och sen bestämde man sig att det där med konst, det var ju kul, men vi tror vi går på hållbarhet i år. Schwoff. Blir en sån ganska stor lucka i budgeten. Långsiktighet inte alltid är vissa delar av näringslivets kanske primära, vad ska vi säga, kännetecken. Må så vara, men då är det viktigt med en rollfördelning. Det finns plats för näringslivet inom konst och kulturen också, men den rollfördelningen ska vara jättetydlig. Vi kanske kan lära lite av misstagen som vi gjorde med skolan när vi bara langade ut en så här öppet fält utan att tänka, vänta, exakt vad är målet med skolan? Och vilken upphandlingskompetens behöver man innan man säljer ut den svenska skolan ganska billigt, och sen får vi konsekvenserna 20 år efter. Mm. Tack. Vänner, alltså tiden är, det har blivit dags för lunch. Och det är med stor glädje, jag känner att ni vill fortsätta prata. Det finns fler frågor. Och innan ni börjar gå upp så är ju meningen att det här samtalet ska ju fortsätta. Det här var bara en början, och den är ständigt pågående och fortsätter. Och det glädjer mig just att engagemanget är så stort. Och jag hoppas just att samtalet fortsätter under... pausen. Det är en timmes paus och det är en lunchsmörgås som serveras här utanför. Ni kommer hitta dit. Och jag vill ge ett varmt tack och en applåd till panelen. Så tack.